till Za. Hej hej. Hej Saidi. Saidi. You okay? Peach. You sure? No, I ain't sure. Still working? Is anybody still working? Hello, Dreamt. Oh, goddamn place full of people bickering, fighting and lying. Makes me real sad. I know. I need someone to ride with me. Do what? Finish off them of schools. I hear the last of them is holed up at Hanging Dog Ranch. I don't have it in me no more. I saw Colm swing. West Colm? I was a married woman. You know what they did to me. Last of them. The last of us. You're the only one of these fools that I trust. I've got to do this. Yes, Fanny. Vad ska jag göra? I will help, Sadie. Just det, man måste lyssna på vad de säger. Så att man vet om man vill hjälpa dem eller inte. Abigail? Jack? John? Make sure they make it. I mean, this whole thing is pretty much done. Why? I don't know what she said. I want to help. How do you mean? When the time comes, you help. What do you mean? I mean, help them escape when I... die. You know, you and me, we're more ghosts than people. But them, they could... I know. I want her to be happy. Of course I will. Why do you hate me, Chad? Fuck you. You want to ride with me now, or meet me up at Hanging Dog Ranch when you can? I stay behind. I'll meet you up there. För att jag ska ha ett annat uppdrag här med, vet du. I'm gonna go see what I can find out. Hon sa att du ska döda alla O'Driscolls. Oh! But that's good! I fucking hate them! Bra. Så det löste sig. Jag vet, det är som när man liksom har sagt va för många gånger. Så sen så bara säger man ja och hoppas på att det funkar. Va? Va? Blablabla. Va? Blablabla. Ja! Det var så det var där. Prelawney. Josiah? I was... Oj! Yes, just leaving. I'll see you soon. Perhaps. I am dying, you know. Well, if I was you, I'd disappear too. This is all pretty much over. I'll be back. No, you won't. Alltså det, ja. Nu drar det ju verkligen ihop sig. Hur många gånger idag har inte Arthur sagt ah, this is soon over. This is soon over. Well, place is quiet. Get out of here. Go with my blessing. Thank you, Arthur. No, because then you would sue me, even, Malmas. Found a friend looking for you. Mr. Morgan. Oh, my Sir. Friend. How are you? I'm dying. A little better. I hope so. How can I help you? I'm sorry to impose on you again, but I believe I've made progress brokering peace. Ooh. You have? I believe so. Colonel Favors has agreed to a meeting to discuss and maybe resolve his alleged grievances and mine. Now, he has lied to me more times than I care to remember, but maybe this time he must want peace. Why could he possibly want to humiliate us further? We got words for his kind, but they're colloquial. Perhaps I could make one last request. I will be your bodyguard. I'm not allowed to carry arms. You want us to keep the peace? Yeah, it'll be a lot of dull talking and ceremony. But I feel with some non-tribe members present, their chances of lying or worse will be reduced. Yes, I will kill them for you, my love. It ain't my business, brother. No, I know. But it is mine. And I like you. Charles. I like Charles. I saved your life. I like Charles. We need to do this. Do it for me. Sure. Come on. You owe this man. You should have him do your negotiation. Let's go. All right, let's kill some people. Kill. Kill. Kill, kill, kill. Kill, kill.
Hedvig, we're going. Yeah. This way. I also have some men meeting me there. Ja, det var du som pratade. Just det. Alltså, ni vet väl att om någon stänger av streamen så kommer jag... Eller kommer att lösa in stänga av streamen så kommer jag bara stänga av streamen och sen starta den igen. Get fucked. Mm. Det är fortfarande en restart, jo. True. Eller så kan jag bara byta till en black screen och bara oh, the stream shut off. No. Sad. Och så byter jag tillbaka till en annan scen. I have tricks up my sleeves. Det var 90 sekunder uptime thingy. Oh, om streamen stängs av så har man 90 sekunder på sig att sätta igång den igen. Oh, I think I do have that, yes. I think. Okej, okay. Jag bara sköt två soldiers för det. Ja, jag tror att jag satt igång det, Reese. Jag är inte säker dock. Okej, men då får du jobba för det. Du kan spela in det här och så kan du spela upp det baklänges. Nremekoi. Nremekoi. Elin, för att grön är den fulaste färgen. Fuck. Snälla någon, byt från grön. Det här är så jäkla fult. Är det bara jag som tycker att det här ser fult ut just nu, eller? Reese. Fuck you, man. Yeah! Nice. This is better. Men Reese, hur mycket poäng har du? In Lakota. Men Reese, hur många poäng har du? Holy shit. Man ökar grön till 100 000. Så sitter man där och bara, VIP, grön. VIP, grön. Okej. Okay. Vi får väl vara nöjda med grön just nu då. Hello, we're here for a meeting. I do not have arms. I am armed. Is that okay? Colonel Favors, Captain Monroe, we come in peace. Captain Monroe är ju den som vi gillar, va? Who are these two? Security. Tack, Falle Falle. Interesting looking fellows. Yeah, they won't cause any trouble. Ska jag lägga till regnbåge? Det skulle jag kunna lägga till som en färg. Men det är ju när någon prenumererar eller så, då blir det rainbow colors. I can't say that silly name. In English they call me Rainsfall. Yes, yes, I'm sure they do. Reese, fuck you, man. Listen. We're all Americans here. And we want an outcome. But quite frankly, I'm confused. Your men are little more than criminals, in my opinion. Why? Keep breaking peace treaties. Oi, Arthur. Made, causing disturbances in everybody's lives. But I pride myself on being a gentleman. Really, I do. But there are limits. So, let me be very... Are you okay, man? I'm not feeling good. Jax, take him away. Where was I? Oh my God. You're a gentleman with limits? Are you being facetious, sir? Come this way, buddy. I said, are you being facetious, Captain Monroe? No, sir, I am not. Chief Rains. That's Rains' fault. I'm not feeling very good. It's quite a cough. Oh, thanks, Mickey Falle Falle. Sure.
right here. I'll fetch you some water. I'll be fine. Thank you. We're not feeling good. No, no. You know he's going to have Monroe court-martialed. Oh no, he's talking about Captain Monroe. It's our friend. He's going to make a disgrace of him. Why? Monroe. Fuck, Blue ain't hella nice. West Pointer, why? You know what favors is peeking out. Bara kommer ut en björnnos här. Because he thinks Monroe is a patsy. Or a spy. He's convinced he has something to do with those vaccines getting stolen. He thinks Monroe... I'm gaming right now, yo, Kmern. ...and making a concession with the Indians. Purple is nice. So I like this. Monroe. It makes me happy. Favors wants him tried for treason. Treason? Why does Favors care about the Indians? Because he doesn't want to back down. His whole professional life. You know what they say about him. What did they say? Favors, the man who missed a battle. Poor Monroe. Kind of like Reese. Are you going insane? What the fuck is going on? Oh, do you are rainbow? Okay, I fattar. You're doing rainbow. Funny. I have been appointed to negotiate. Feeling better? Yeah. Come on. Let's go. Good job. Kan du lura mig att någon prenumererar genom att hålla på så där? Why is this so confusing, sir? Why? Part lights. Yes. Boom. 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 Well, that was remarkably unproductive. I'm afraid the federal government was quite clear, Colonel, that it wanted peace, and peace for all, and that the treaty had not been broken by anybody. Oh, is that so, sir? And did it want impudence, sir, from a junior officer in public? Was that its plan too, sir? You insult me. You insult the regiment. No, not the internet. Gross insubordination. What? Disobeying an order. Treason. Are you mad? You had those vaccines stolen. You disrupted a negotiation. Let him go. This is all getting out of hand. Hi, Captain Monroe. Let's get out of here. Oh, this is not gonna end good. My mouth shut, amigo. I don't want to kill this man, but shall you? Charles, Captain Monroe, mount up now. We're getting out. Ah, this is not ending well. Yes, I'm trying. Jag kramas med en person här först. Yes, I will. I don't like you. Bye bye. Go. Arabiska Hedvig. Arabiska he. Fuck! Spring! Nu fan planterar träd här. Oh my god. Run, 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 run. Run, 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 run. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Fuck, det var ett träd mitt i vägen. Jag kom inte fram. Stopp! I can, though. Haha. Run, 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 run. Where? Where are they coming? Bang you. And I bang you. Everyone is banged. Ah! Fucking bang all y'all. Vad är någon ramlade ju där? Captain Monroe. Captain Monroe is down. More on the left. Where are they? Protect Captain Monroe. I will. Wait, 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 wait. Hello. I will. Flee. Flee. Arabisk Hedvig. I will bridge. Go, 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 go. Where are they at? Bang! You can't shoot at them, but I can. Oh, han ramlade. Han slog sig. Det var första gången jag sprang in i ett träd med Hedvig, jag lovar. Det hände aldrig mig. Var det någon bakom oss? What the crap? Jag får aldrig vara... I will try to survive. Wait! Var jag så Hedvig i bakgrunden där? Det var inte bra. I need this. Eat the thing! Go bang, bang! Go bang, bang. Can you die? Yes. Nice. Där var någon som låg ner, eller vad hände? Hallå? Där har vi någon. Yes. Die, mother trucker. Oh, jävlar, ett helt jävla gäng jävel ju. This was meant to be a truce.
Hallå? Var är ni? Där är Tuve. Inte längre. Yes, I'm banging everyone. But I can, so shut the fuck up. Let me do my job here. Vem har skjutit av min hatt? When did I lose my hat? Okej, han är borta. Nej. Okej. Okay. Nu är han borta. Where are we going? Captain Monroe, you're with me. I will mount my horse. Kom igen. Yes! Min hatt är tillbaka. Now we're going again. We can make it. Följ efter Charles. Go, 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 go. No, they're not. We can make them go die. Bing. Bang. Bong. You're all dead. I'm good. I think we're finally in the clear. Everybody okay? Not really. Why not? What do we do now? You get out of here. Fast. Take you to the station. Yes, we will. I can't believe that just happened. But it did. Vart fan är våran vän förresten? I heard them talk. They was gonna have you hang for treason. Can't die for those fools. Vad hette han? Rain Falls eller vad det nu var? Rain Falls. Vad händer med Rain Falls? Guess I won't be submitting my report. I wouldn't think so. Hmm. Vad fan tog... flydde Rainfalls med oss? Eller vad fan hände alltså? Var det någon som såg vart Rainfalls tog vägen? Hmm, weird. Where is August? I don't know, Melkex. He was here, but now he's sleeping, I think. Get out of here, Captain Monroe. I fear it may be Mr. Monroe from now on. I'm sorry about your career. Here. But you weren't hanged. Hung. Here's some money. You take it and get out of here and start a new life somewhere. Captain Monroe, you're a good person. Nice. Thank you. Just hop on a train to San Denis, jump on a boat, but avoid Guam. Where? Forget about it. Det var där vi var en liten avstickare i det här spelet, eller hur? Meet me at the reservation. Okej, men vad fan kan du lägga av och hosta? Reverend? Ha munskydd. The Reverend? Reverend. Reverend. What are you doing here? I'm leaving. Running away? I suppose so. Yes, I'm running away. I tried to make Dutch see sense, but he's very strange recently. I know. And the women? Little Jack? You leaving them? I told them to run too. I asked them to come with me, but they wouldn't. I'm changed. I'm a changed man, Arthur. I can't die for a bunch of nonsense sprouted by a fool. True, though. That's true, though. I understand. Vad är det som händer med hans hår? Well, you're not a good man, Arthur, but you're not all bad. Ser det ut som att håret brinner, för fan? Everything will be... Your journey, your path will be just fine. I'm worried my path is coming to an end, Mr. Swanson. Oh, no. Maybe. I felt that way for a long time about myself. I mean, but you'll do what's right. What is right? I don't know about that. I do. Save who you can and let the rest rot. And look after yourself. I'll try. Maybe. We'll see. You do see. You just can't quite admit it to yourself. All aboard! All aboard! Be well, Reverend. All aboard! All aboard! Sure. Good luck out there.
You lived your life like a man, Arthur. And yeah. You turned into a good man. Yeah. If we were all like you, things might have turned out differently. You're getting mighty sentimental, Reverend. Just that. Shut up, Reverend. Shut up. Hello, Punkna. Punkna 8. Hello. Oh, this train was first. Ser ni det? Den har kommenterat först på sidan av sitt tåg. Precis som alla ni när ni kommenterar. You see? First. Do you see? Oh, fuck. You see first? First? No first? No more first. Damn it. Okay, let's see if we can eat some good food for me. I need... Oh, you need to eat as well. The horse needs this carrot. Jag har också kört klart Mage Lord. I like that game a lot. Jag hoppas att de gör DLC till det. Faktiskt. Jag tyckte att det var för kort. Som vanligt. Jag vill bara ha mer. More stamina mina. Waka waka. Stamina mina. Yes, I am done with game. Det kommer sista avsnittet på lördag. Där hade jag ju bra saker. Sådär. Nu har vi fullt i dem. Och sen så ska vi ha bara fullt i Dead Eye. Vart har jag den? Jag har ingen sån som ger bara sån, va? Den ger en sån. Okej, vi tar lite snake oil. What the fuck? Snake oil. Så. All right. Så, vad har vi nu? Just det, vi skulle träffa Sadie också. Oh my god! That's a long ways away. Och Captain Monroe. Ska vi gå till Captain Monroe först då? Charles menar jag. Charles. Charles? Okej. Okay. Hur är det jag gör fast travel? Kan jag komma någonstans i närheten där förresten? Om vi ser här. Vi skulle kunna komma till Valentine. Men det är inte jättemycket närmare. Frågan är om det är bara snabbast att bara springa. Jag tror inte vi kan fast travela hit någonstans. So we have to run. What? Hello? Men om jag gör ett camp, då kan jag fast travela. Men jag kan bara fast travela till specifika städer eller områden. Och jag tror inte de där är något av dem. Vi kan ju kolla i och för sig. Vi kan ju kolla. Vad har vi för områden där egentligen? Vi har Calumet Ravine. Vi har Wapitit Itit Indian Reservation. We have... Fort Wallace och Backhus station. Hur är det jag får fram min sån då? Items här. Campfire. Go. Hello Tasty Nuggies. Och Real Villa. Välkommen till streamen. Okej. Okay, fast travel. Beaver. Valentine. Oh! Jag kan gå till Wapititi! Det är precis dit jag ska. Hello Sepp. We are going to Wapititi. I'm doing good, Sepp. Har du satt upp VGR nu? Nej, jag har inte fått kabeln. I'm still waiting. Wow, vad fan var det som hände där? Och jag, bra fall att du sa så faktiskt, för att jag måste fan spara alltså. Wow, the Wapititi place is looking kinda broken. No, is it? I don't understand. Okay. I need to... How do I save? Save game! La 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 la. La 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 la. It's saved. Om vi kollar på story nu så kan vi se... Fel. Jag menar progress nu så kan vi se. Nej! Vi missade 79%. God damn it. Ja, den här streamen är över. Jag skulle ha slutat på 69%. Hello, I am here to save the day once again. I know you're making a joke, Falle och Elin, men det är fan, det kan vara sant.
You never know. Hello, Charles. Thank you for coming. Of course. The chief, he's very... Maybe you could speak to him? Yes, that's why I came. He's in his tent. Sure. I'll wait for you here. I will speak. Also, Rain's Fall, Ahad. Rain's Fall did survive. That's good. I like Rainfalls. Elskardina videos med Stamzitok Little Nightmares. Tack så mycket, Real DJ Carrot, för 100 bits. Någonting är fel med TTSen. I'm sorry. Men tack, Real DJ Carrot, för 100 bits. Tack. Och tack för att du gillar mina videos. Jag fattar inte varför den ibland så bara fastnar den. And it makes funny noise. Hello. Come in. Är min förutsägelse kvar? Jag tog bort den. Mr. Morgan. I'm so glad you could make it. How are you? My son. My son is foolish, but he's still my son. I know your son. Okay, mod Cheeseband, du kanske kan ta bort den. Du kan säga den är klar, eller någon mod kan säga this is done. It's me. How is your father? He's dead a long time. He lived a lot longer than was good for any of us. My son probably wishes the same to me. I doubt that. I want peace. I need my people to be safe. Okay, Papa. All my life I've tried to bring peace. But I love my son. They'll hang him for treason. Treason. He is the chief son of a proud nation. How could he commit treason? People who have lied to my people for 100 years before, that's treason. Vad heter det? Förutsägelsen som inte funkade. What should I do? Prediction. I don't think there's much chance reason. Okay, Papa. Tack, Papa. And any chance we had, your friend, Mr. Vanderlyn, has ensured relations between. Jag hoppas på att göra det, Maid Lord. Jag ska göra mitt allra bästa. Pay it out. How do I do that? But matters are more. Cheesebun, we need your brains. I'm stupid. We need brain power. Brain power. Rescue, son. No. Yes. Yes. I ain't got much to lose. Mons, jag kommer kalla dig för Maid Lord, för jag kommer att ha glömt att du heter Mons nu. Om det är någonting folk inte kan förvänta sig av mig så är det att komma ihåg deras namn och deras ansikten. För jag är både ansiktsblind och kommer inte ihåg namn. Alltså, så fort jag hälsar på någon ny person i verkliga livet så bara, hej hej. Och så bara säger personen, hej jag heter... Det där jag hör. För jag lyssnar inte. Fast jag lyssnar, jag försöker. Men sen är det bara, namnet är bara borta. Det finns inte någonstans att hämta. I'm sorry, det får mig att verka som en asoskön person. Men det är bara så jag är skapad. Jag kan inte komma ihåg folks ansikten och namn. Nice, Real DJ Carrot. Jag blir själv förvirrad av våra memes. Enarmade flerbenade banditer och whatnot. Sneaking in through the back. Om det är någonting som är bra så är det att sneaka alltså. Menar du i titeln Matte att du inte klarar ut dig idag? What? Jag hoppas på att du klarar ut idag, eller? You know, this wouldn't have happened if it wasn't for Dutch. It ain't just on Dutch. Precis, Linda. He saw Eagle Flies burned hot, and he fanned the flames. He's not helping that tribe, no. He's helping himself. Dutch, yeah. You see that, or you wouldn't have gone to Rain's Fall behind his back. I guess I just keep thinking. There must be a way to save the situation. Pull Dutch out of the place he's in. True, true. Well, I like Rain's Fall. I don't know, Arthur. Rain's Fall is in a tough situation. Where are we going? Oh. And as for Dutch. Jävlar, här är det trangt.
Nu får vi gå en och en här, tror jag. Don't push me off the edge, you stupid Charles. Och det är brant här. Fuck, det är brant här med. Rain on the wind, not in the wind. If it goes bad in there, you get yourself out. Where are we going? More to lose. No, come on, don't start talking like that. I didn't tell you before, but it's game worth buying. Well, jag har spelat det väldigt länge och jag tycker att det har varit roligt hela tiden när jag spelat det. Vissa delar har varit lite utdragna, kan jag tycka. Men it's a good game. You can have fun with it. Och jag typ har ju... Jag har ju inte spelat spelet exakt som man ska heller. Alltså, det finns så mycket mer du kan göra i det här spelet än som jag inte har gjort. Alltså, jag har ju knappt varit och spelat kortspel och gamblat sådana saker. Och jag har inte gjort jättemånga sidouppdrag liksom. Så det finns mycket content i spelet. What the fuck are we going into Wazer? Fy fan vad jobbigt för hästar. När de sitter på deras rygg och de ska simma. Tycker du att det är värt pengarna? Ja, det skulle jag nog säga. Vad kostar spelet? 500-600? Det finns många andra spel som kostar 500-600. Som inte har så här mycket content. $600, ja. Alltså, det är definitivt värt om du kan hitta det på rea någonstans. I follow you. You follow me. Break right through. But might help us with sneaking in there. What could do that? The rainfall told me there was some retaliation after the meeting with Colonel Favor. Well, yes. Some women were taken. What? Beaten. Bastards. Yeah. This isn't gonna be nice. Okay, let's go. Ooh. Det är någon som har byggt ett jävla slott här. Någon som har tagit det här med att bygga en koja lite för seriöst. All right. This should be fun. Let's get ourselves hidden and wait till it gets dark. Yes. Over here. Oh, it's dark down, all right. I guess it is. Let's keep quiet. I'm trying to find a way in. Main thing is that they don't hear us. All right, nu går sneak mode där för fan. I'm a sneaky person. Hopefully we'll be in and out before they can come back around. Yes, yes, yes. I follow you, Charles. We're gonna be sneaky fuckers. Fort Wallace, yes. If you take one, I'll take the other. Quiet. Take out guards. Are we going with the bows? Join the army. Are you all right, Arthur? Yes. Let's make our way around. That sneaking son of a bitching. Sneak has increased to level 100. Okay. I am being sneaky. He will not notice. Han hade bara kunnat kolla rakt ner så hade han sett oss. He's moving. Come on. Yes, I am also moving. I'm a cool person. Har jag någonsin messat upp en sneaking mission, Elin? Du känner ju mig vid det här laget. Du vet att jag kan det här med att snika. It never has to resort to violence. Stop, wait. What the fuck do you mean? Shh, wait. I am waiting. Two more. One in the tower, one on the ground. Vem ska jag ta då? Same as before. You take one, I got the other. Jag tar den i tornet. Oh, wait. Wait! He fell off. Where is the spot? I am a sneak god master, yes.
Okej, hur många personer är det här inne nu då? Oh, don't slip. Don't fall. Yes, I'm being quiet. Shut the fuck up. There's a guard coming. All right, what are we doing? What am I supposed to do? We're not doing anything. Jag skickar Charles. Nej, jag orkar inte. Dang. Sneaky. Okej. Okej, we're sneaking, we're sneaking, we're sneaking, we're sneaking, we're sneaking. Move it. I am moving. Shit. Another guard on the walkway. I see him. I will shoot him. Wang. Now keep moving. Yes, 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 yes. I'm moving very fast. Look at me. I'm so super fast. Det kommer bara sluta med att vi har dödat alla. Right. I'll take the blue guy. I'm blue. I'll be. I am dead. Thank you. Thank you for my arrows back. Det är en janne här. Aha. We're clear. We're doing. What are we doing? Come on, we're good. Yes. There's a guard out front. You take him. I'll cover back there. Jaha, nu ska jag göra allt skit göra alltså. Hello, soldier. I'll take the lead. I've got this one. Zang! All right. Good. I am so cool. Oh, är det lite ammunition här kanske? Take. I need this. Thank you. I need ammunition. Vart var Charles vägen? Charles? Okej, so what are we doing? Vilket torn? Okej. Okay. I'll fix that. Try to put an arrow into the lantern above that stack of wood over there. Start a fire. Okej. You should have a clear shot from the walkway up there. Okej. I'll fix it. I'll fix it, Charles. I love you. I mean, we're good friends. Så, om jag go to the walkway. It's right here. I need to take this son of a gun out, I think. Yes. I am a sneaky person. Silently shoot the lantern. Vilken lantern? Which lantern? Oh, that lantern. Swing. Run, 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 Charles. How? How do I get down? I need to jump. Coming. I am here. Where? I'm running, I'm running, I'm running. I'm trying to go fast. Snyggt! Vem är det som vi ska rädda? I loot this soldier. Yes, it's me. It's us. Okay, open the jail door. How do I do that? Open. Is it locked? Nu har jag hittat nycklar bara där vid sidan av. Det var ju jävligt dumt ställe att ha nycklarna till en cell. Hello. Oh, it's Rains Falls. Right? No, it's someone else. Your father sent us. My father. Oh, he's that. He told you to come and kill guards? No, he didn't say that. He... Of course not. That's not okay? He. He sure. That's Eagle Flies, everything right? Clears the mind. If you say so. Whoa. No. Fine. Hello, Bubben. Oh, no. Och nu är det krig på riktigt. Men vad hände? Men det är sneaky. The sneaking is over. Where did he go? Where did he come from? Where did he go? Where did he come from? Cut Night Joe. Det är någon där uppe. Det är svårt att se i regnet. Jag är blind. Nice. Let's push up. I'm doing push-ups. Jävlar, här var det många jannar. Oh! Very nice. Among us Pepe Payne, svinja. Jag är inte sugen på att spela Among Us längre faktiskt. I'm sorry, man. Jag tröttnade på det här faktiskt.
Oh! Det var fan, allting var ju jätteonödigt med sneaking då. Om vi ändå skulle bryta ut i krig. Kunde vi fan lassat alla direkt. Istället för... I'm sitting stuck. Och vad fan, han föll. Bang. I'm beating to a bow. Zang. Beating to a bow. Nice. Where are we going? Where are we going? Where are we going? This way? Damn it. Hur ska vi ta oss igenom här då? How would I do? Destroy the wall. Kunde inte. Okej. Hur fan? Bang! Oh, we have a cannon. Oh, nice. That's easy. Pick up cannon. How do I pick up cannon? Okej, nu jävlar vi ska skjuta kanonen. And move it around. Rotate, rotate, go. That should do the trick. No, go shoot. Shoot the cannon. Bang. We're fleeing. Go, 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 go. Det var inte mitt fel att sneaking-grejen försvann. Det var ju fan scriptat ju. Annars hade jag fortsatt sneaka ut härifrån. Som inte märkte att vi ens var här. Can we leave now, please? Det kommer någon där. Vem är du? Stopp! No! You're not invited to my birthday party. Where? Who can do this? Show me the way. Show me the way. Secret say. Okej, lugn nu. Lugn, jag gör mitt bästa här. Bing! Ta det, Launa. Varför springer vi mot dem? Kan vi inte bara springa direkt till kanonerna? I'm running as fast as I can. Det är någon bakom oss. I do this. Bing. He's dead. I got this. We got this. I mean. Shut off. Vi ska ha ett birthday party här. Du får inte vara med. Vem fan är det som kommer nu? Jävlar vad snabbt du sprang hit. No. Jag vill inte bjuda in fler till mitt birthday party. Okej, I'll hold them off. I know how to do it. Mm, bang! Bang you! Oh, what is he doing? Varför hoppar han ut sådär? That was weird. Bang! Bang you! You got banged. You want some banging? You banged. Oh, yes, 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 yes! We can do away! Hur? Okej, gött. Let's canoe away! Det här kommer gå bra. Go, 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 go. Oh my god, we're gonna die. Oh my god, it's fucking storm time. It's blixtring! I'm paddling. Sluta, oh. Jag kan inte skjuta tillbaka. Just go, I'm tapping. Akta. Ah! Jag ser, men jag kan inte göra någonting. Jag måste styra min kanu. Ah! Go, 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 go. Det där är inte right, det där är left. Du kan ju fan inte lära dig vänster och höger, eller? Go, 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 go. Oh, fuck. Det här är värre än flumride. Om det är flumride så har de inte folk som står och skjuter på en. Oh my god. Stå upp! Stop! No touching. I'm fast. Ah! Ah! Kom igen. Kom igen. Ah! Vi är snart nere. Se upp. Se upp. Hur kan de ha kommit så här långt? Head to the shore of the weaver. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu ska vi se om vi kan fly ifrån på de där hästarna. I think we lost them. But then we lost them. Come on. You okay, Arthur? No. Yeah, I'm right as rain. How are you?
I'll be fine in a day or so. I heal fast. I heal fast. The favors won't be too happy with your rescue. I guess not. Yeah, there's gonna be a lot more trouble. My father, even he may have to fight. You won't win. No big fight with them. Shouldn't y'all just run away? Where would we go? I don't know. I'm fine. Let me take you back to your father. Thank you. Det är lugnt. No much. Välkommen tillbaka, DJ Carrot. The real one. Hallå, Bedan. Okej, okay, nu ska vi sitta här och hosta lite innan vi kan göra någonting. I guess. No, we could. Oh, I'm cold. Alright, så om vi tar en snabb kik here on the Mapalooners. Så kan vi ju se att jag inte vet hur man använder kartan. Vi ska till Sadie. That's where we're going. Så vi gör upp ett camp och sen så, vart fast travelar vi då? Exakt. Sadie, vi ska alltså till Wallace Station. Strawberry skulle vi kunna ta oss till. Så kommer vi upp dit snabbt. Men typ Wallace Station eller Strawberry. That's where we're going. So let's make a camp. I want to make a camp. This thing. Very nice. You guys having fun? You guys? No, don't answer that, för alla kommer säga nej. Är ingen som vill spendera lite poäng på att få bort den här gröna färgen, eller? Wow, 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 wow. Vänta, du gick från grön till grön, Bläktran. What the hell? I want more green. It can't be greener. Yeah! Linda does the trick. Ser ni vad mycket finare det blev nu? Linda kommer in clutch. We're fast traveling. I'm having fun, Jackie boy. Jag känner att vi får någonting gjort här, okej? Okej. Okay. Oh, I remember this place. Det var här vi typ... vi breakade ut typ Mika från jail här, tror jag. Do I remember that directly? Yeah. Wait, vi kanske borde faktiskt ta en liten... Wow. Finns det som man kan handla här, eller? What's this gun? Is this newspaper seller? Finns det ingen general store här? Var är jag? Fan, det var inte ens där jag var. Jag är här borta, för fan. Oh yes, general store. Hey, mister. Håll käften. Jag ska gå till general store. Nice. Okej, okay, vi är framme. Här kan vi köpa lite proviant, va? Out of my way. Sorry, sorry. Var fan går man in? Ah, ja. Hello, I'm here to buy all the goods. Det lättaste sättet att handla på tycker jag att gå fram så här. Bros katalog. Okej, provisiones. Canned food. I will buy all the things. All... Håll käften. Jag håller på... Hur fan pages? Allting som det inte står sold out på måste jag köpa tills det står sold out. För då betyder det att jag har fullt av dem. Salted beef. Thank you very many. Sold out, sold out. Assorted biscuits. Thank you. Cigar. I don't know why I'm buying cigars. Okej. Okay. Hair tonic. No, I don't need that. This thing. Snake oil. Det är bra. Det där är bra. Okej. Okay. Lite ammunition kanske, maybe. Do we need to buy ammunition? Revolver. Revolver cartridges. Jag känner att vi hade lite ont om ammo. Hur mycket pengar har jag? Oh, fan, jag har massa pengar ju. Good. I'm buying all the ammunition. I will never run out of ammunition again. Look, I'm spending my money on the right things.
Shopping spree! Det här behöver jag inte. Jag behöver inte hunta och fisha. What is this? I don't need this. All right, we're done. I bought all the things I need. Hell fire, you look like hell death. What kind of welcome's that? Got what I need. Yay! Okay. Hesten, how you doing? Jag måste äta någonting som ger mig lite... varför har inte jag någonting som ger liksom dead eye? Som inte är gult. Ah, ja, vi tar lite snake oil. What the hell? Let's go. Hur mår du Hedvig då om jag hoppar upp på dig? You're doing fine. It's okay. I clap on you. Okej. Okay. Nu rör vi oss mot Sadie. Vi skulle skjuta ihjäl några va? Vilka O'Driscolls var det de? Vi skulle göra. Är det här en bra väg att ta dit? Varför börjar det här borta? I'm player. Oh. Det känns som att jag borde ha tagit den här vägen. Ja. Vi vänder om och tar en rätt väg. För att här kommer det bli problem känner jag. Eller ska vi bara försöka ta oss upp över bergen? Kommer vi komma upp här liksom? Eller är det för brant? Ja, det är för brant. Okej, men vi gjorde en U-sväng där. Hello, Miyazi. Miyaze, jag kommer inte över här. I'm stuck in the things. Let's go. Håll käften. Här kan vi gena lite. Titta på mig. Titta på mig, hur duktig jag är. Ringa ding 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 ding. Ringa ding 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 ding. Ringa ding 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 ding. Ringa ding ding. Oh my god. The fastest play alive. Hopp. Nice. Såg ni vad snabbt det där gick, eller? Yes, Linde. Go. We'll feel good afterwards. Nice. Bra, Chess. School first, sen kan du kolla. Du kan fortsätta kolla sen när du är klar. Hallå? Vad fan? Ah! What the hell is going on here? What are you doing? Stop! What the crap is your problem? Nu får jag dålig karma här. För att ni körde in i mig. I will flee. Hallå? Hedvig? Jag ska inte döda någon mer. Jag flyr istället. Vad fan hände där? Stopp. Oh wait. Vad hamnar jag på för väg nu? Kan jag komma ner härifrån någonstans eller? Kanske här? Yes! Screw you! Haha, du kan inte följa efter mig här. You suck. I know this terrain like the back of my hand. Titta på mig. Titta vad vi kör. Wow! Ha! Så jävla ägda! Okej, men ska vi inte hitåt? What is wrong with this map? Oh, men det är ju lättare att gå hitåt. Så ni är så jävla snyggt jag gjorde det där, eller? Nose Pro, what are you doing? Ha det bra, Linde. Lycka till med din workout. Vi syns sen om du kommer tillbaka. Här kan vi ta oss över. What is going on? Oh, fucking wolves. Carbine repeater. Where are you at, wolves? I saw you. Oh, du kanske inte bryr dig. Oh, what? Hello? Oh, this is the enemy gang hideout. I'm sorry. Oh, det här var inte bra. Det var inte hit jag skulle just nu, eller? Eller? Well, är det hit jag ska vara? Oh, det är här jag ska vara. I'm gonna kill all of these sons of a guns. This is where you die, people. Vem fan skjuter bakifrån? Okay, hello people. I'm gonna kill you. I'm gonna kill you. Ooh, långt bra skott. I'm gonna kill every one of you because you've done me wrong. Bang, maybe bang, maybe bang, maybe bang, maybe bang. Nice. Ah, fuck. Gotta move up.
Varför gör jag det här helt själv för? Det är som att jag borde ha någon med mig. Aj. Hasse. Det är fan någon där uppe ju. Jag kan sikta. Åh, det är fan en minigun. Det där är inte själva uppdraget. Is it not? Det känns som det. Men jag gör det här nu. De här börjar skjuta mot mig först. Då får man stryk. Åh, oh, där är du. Hello people. Bye people. Oh shit, jag måste äta en kaka. Någonting som ger mycket liv. Här. Ge mig den här. Ah, jag äter kött här. Shut off man. Oh shit. Vad händer nu? Jag måste ha någonting annat här. Någonting som ger allt. Den där är bra. Okej, okay, Gucci. Vart är folk? Sluta skjuta mig, vad fan! Bang! I bang all you! Ja, vart skjuter du ifrån? Och det är någon där uppe. Bang! Bang! Easy game. Vem mer vill ha stryk? Du! Nice. Det är någon kvar här. Jag fick en tomahawk av någon anledning. Kan jag använda tomahawken? Where is my tomahawk? Var är den? Jag vill kasta en tomahawk i huvudet på någon. It does not. Take this, mother trucker. Nej! Yes! Don't touch my watermelons. Okej, okay. Oh, en gitarr. I played an accord. Jag tyckte jag såg någon här inne, men det var ingen där. Hello? No? Okej. Okay. Så det här var inte det vi skulle göra, eller? Wait. Oh nej. Vänta, skulle jag mött henne först? Sen gått hit och döda tillsammans? Så nu dödade jag dem innan jag träffade henne. Kommer de vara döda då när vi kommer tillbaka? Eller? Tänk om jag måste döda samma personer igen nu bara för att liksom, ah, du satte inte igång uppdraget. Ja, men, jag lyssnar väl aldrig, Walner. Oh my god, om jag måste döda alla igen. Okej, okay, men nu vet jag vart alla är i alla fall. Hello. Hello, Sadie. Hey. Hey. What's going on? What's going on? Bunch of them in there, mostly drunk. I have killed them, I know. One of them is a fat fellow with a beard. Him? He's mine. Kan vara lite sent för det. How we doing this? Det går bra, Anton. Okej. Okej då. Vänta, har alla respawnat nu så är det... Nej, men herregud, jag var nyss där och dödade alla, eller? Okej. So, no real plan. Oh, I got a plan. Now come on. Okay. Is that a woman? What? Jesus. Who the hell is that lady? Yeet. Oh my god. Hon väntade inte en sekund. I will tomahawk you. I have done this before. Var är ni? Ta den här jävel. Åh, så nära att jag träffar. Okej. Okay. Hello, are you ready to get banged? Martin Boom is here to bang you, all of you. Något mer throwable. Vi testar det här. Wait, what? What am I doing? That was not what's supposed to do. Give me that. Hello? Kan jag få den här? Oh my, pick up. Oh no. Oh, jag tände på den. Det var inte meningen. Jag ska inte leka med dynamit. Nu slutar vi leka med dynamit. Ah, det var jag. Sorry, säg det. Det var inte meningen. Jag skjuter istället. Det där jag är bra på. Shit, jag har inget skydd. Vad fan jag gjorde? Det känns som att jag gjorde det här nyss. Jag får lite déjà vu här. Hello? Goodbye. Oh! Yes! Hit. In. Okej, okay, jag känner att jag vill röra mig upp dit. I will get him! I know there's a minigun up there. I will grab it. Fuck you. I am flanking him. Stop. I'm doing this.
Ta det lugnt. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Where is he? Hello gamer. Goodbye gamer. No! Vad hände med minigunnen? Den var ju här nyss. There's no minigun anymore. They destroyed my minigunner. Wait, nu tar du jävligt försiktigt här. I will knife you. You get knife. Stab, stab, stab. Oh, wait, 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 wait. No! Oh. Det kom en till där. Fan då. Åh, så måste vi köra. I am not wanting to do this again. Screw you. I don't care. Bara kasta den där molotoven nu så kör vi. I will kill all of these bitches and I'll do it fast. Okay, you'll have no idea what hit you because I can't hit you. Den är död. Aj, fuck, vem skjuter mig? Wang! Oh, in the shin! Ja, jag dödade honom direkt innan du hann säga någonting. Vem är det som skjuter? Where are you? I see you. I see you now. Där uppe är någon med. Okej, okay, ta det lugnt. I need to reload. Where did he go? Where did he come from? Where did he go? Jag går hit. Hon har tappat sin hatt. Det är inte bra. Fan vad vi döda folk alltså. Kan du dö? Oh my god, I suck. Ja, oh, just det. Det var de som dödade hans man, ja. That's why we're doing. Lägg av. Hon är ju asförbannad på de här därför. Understandable. Have a great day. Shut off. I got this. I remember. Clear the barn. Hello? Jag har en tomahawk and I am not afraid to use it. Var är ni? Är de här uppe eller? Ska jag klättra upp? I'm climbing up. Var är ni? Vart gömmer ni er? Ah, där är han. Shut off. Where did you go? I see you. You're dead now. Nice! Do it. I will help you, Sadie. Vi ska hitta den feta, skäggiga mannen. Åh, jävlar vad det låter här inne. Opening door. Hon är på övervåningen. Go, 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 go. Hello? Vad fan är det som händer? Det känns som att det är lite bråk här uppe. Hello? Varför är jag så långsam för? Oj då. Oj då. Det känns som att jag gick in. Jag walked into something here. She crazy. She is crazy. You okay? You okay? Yeah. He was a good man, my Jakey. Jag har klarat spelet, Anton. Sista avsnittet kommer i... Första... Sjätte avsnittet kommer imorgon. Och sjunde avsnittet kommer på lördag. Och sjunde avsnittet är sista. They turned me into a monster, Arthur. But my memories of him... They still pure. Vad bra, Stefan. Hur mår du? Snart dock. Jag håller på att kissa på mig. Aside from my Jake, you're the best man I've known. I know the company you keep. The competition ain't too fierce. We should get away from her. Yes. Good idea. That's what we should do.
2 slut i Little Nightmares. I think I need to be alone for a bit. I understand. You, I want to get yourself cleaned up. Thank you, Arthur. Ett hemligt. Oh. I didn't know that. All right. We did the thing. Now everything is burning. Nice. Okej, så nu har vi ett uppdrag på kartan och det är Dutch Wanderlind. We are going to Ansberg. Men innan jag gör det så måste jag faktiskt kissa. I'll be right back, okay? Is that okay with you? You can listen to some music så länge. Jag är snart tillbaka. Du som kan göra sån här så länge. Vänta. Jag måste spara också. How do I save? I'll be right back. Du säger inte bye bye. Du säger inte hej då. Jag är snart tillbaka. Don't leave me. I'll leave this right here. Vi kan jamma ut med den här. There you go. Look. Jam out. I'll be right back. Don't say next stream. I'm back soon. I need to pee.